Ya está. Primer order. Y multiplicarme y obtener el 2. Entonces, y multiplicarme 2. 2i. Entonces, otra multiplicarme i. Otra i. Entonces, otra multiplicarme 2. R sexto. Servir i obtener el 2. A darme tío i. A darme sexto. Servir b. Harvey 10 e operatil 2 e multiplicarme e asen e multiplicarme 4 4 e negative 5 multiplicarme e negative 5 e asen Harvey negative 6 so Harvey e operatil 2 subtraeme 5 e subtraeme 6 nei flot flot 5 e Descubra i bara. Ja, descubra i. 4 i slutar med 5 i r i. Okej. C. Så har vi den multiplicerar med den. I multiplicerar med 7 är 7 i. I multiplicerar med i. Det är i upphöjt till 2. Och sen negativ 1. Multiplicerar med 7 är negativ 7. Och sen negativ i. Så har vi i upphöjt till 2, så adderar med 6i, så tar med